Är du taggad, Felicia? Jag är så jävla på taggad. På livestream. Alltså kolla, nice. Jag taggad jag är. Ja! Så oj. Taggad jag. God morgon. Det är jättetidigt på morgonen. De andra sover så jag ska prata lite lågt. Jag ska bara klä på min jackan. Taxin står utanför så vi ska åka till SVT nu. Det är bråttom som fan. Let's go. Dagens outfit. Hej. Yeah. Hej. Tack så mycket. Vilken service. Han öppnade dörren åt mig. Tack så mycket. Ha en trevlig dag. Jag vet inte hur mycket ni hör nu, men jag är framme på SVT nu i alla fall. Felicia Avaké, Viktor, Emil och Johan. Nu är mötet över och vi ska ha en photoshoot här inne. Med lila bakgrund och grejer. Så vi kör! Är du taggad, Felicia? Jag är så jävla på taggad. På livestream? Alltså kolla, nice. Jag taggad jag är! Ja! Så oj, taggad är jag! Du var så taggad jag. Shit, jag är inte, jättetaggad. Jag är inte lika så taggad, men jag är fett taggad. Jag är också taggad, men inte lika mycket. Alltså, ja, precis, inomboks och sprängs. Wow, det här ska bli så jävla kul alltså. Gud vad roligt skulle det. Jag uppskattar verkligen att Felicia så här, under min del av den här vloggen så du skriker f*** i bakgrunden. Det kommer inte alls bra. Det här kan vi inte ha med. Det kan vi inte ha med. Du får inte ha med det här. Flipp! Nu ska vi spela in en liten video här tror jag. Shit. Ja, väldigt tomt. Vi befinner oss här då på SVT's stage 3. Okej. Okay. Ja. Två. Stage 2. Och här är ju väldigt viktigt då att man håller tyst och lugn nivå. Så okay. Att man inte stör inspelningar som sker. Ja, yes, det. Jag är äntligen hemma igen och ska laga langos igen. Jag ska göra ett nytt försök nu, tänkte jag. Den här gången kommer jag göra degen mycket, mycket plattare. Alltså, gud, det här är så härligt att känna på. Shit alltså. Så jag ska skära upp lite lök, lite ost och ja, ni såg videon igår. Så kom ihåg receptet. Den här också är igång tror jag. Satte jag på den? Jo men den är på. Grymt. Så här blev den idag. Jag gjorde den jätteplatt, men den jäser skitstor ändå när man friterar den. Så ja, det blir degiga langos typ. Men det var jättegott igår i alla fall, förutom att det liksom var för lite för degigt. Men den här tror jag är bättre faktiskt. Den är bra friterad. Nice. Nej. Tarzan! Oh my god. Nej! Jag kom ju på! Fan! Tarzan! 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 Åh, det luktar. Tarzan har åkt till Göteborg. Mig. Och jag är helt ensam i huset. Jag vet inte var Jeppe har tagit vägen, men bilen är borta i alla fall. Så han har åkt någonstans, but I don't know where. Och det är så jävla läskigt att vara i det här huset helt ensam. Det är stort, det låter, och saker händer. Oh, herregud. Nej men Tarzan är nere i Göteborg och hälsar på familj och vänner och sådär. Och kommer hem på måndag tror jag. Men jag hann inte säga hej då till honom, för att jag var som sagt iväg på möte tidigare idag. Och då hann han åka. Jag suger. Men ja, jag vet inte vad jag ska göra. Det är så tråkigt att vara ensam hemma. Speciellt när det är så stort hus. Man känner sig så liten och ensam liksom. Det finns för mycket yta. Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Jag kom ju på att jag inte har berättat för er varför jag var på möte med SVT idag. Tillsammans med Felicia Avaklev och I Just Want To Be Cool. Oh, gud vad svårt det var att säga. I just want to be cool. Det är så att den 4 oktober ska vi ha en 24 timmars lång livestream. Där vi... ja men hänger med varandra, alltså alla vi, jag, Felicia och killarna från I Just Want To Be Cool. Vi kommer att vara med på en 24 timmars livestream på SVT Play. Som är tillsammans med galan Världens Barn. Så att ni kommer att kunna hänga med oss i 24 timmar. Och planen är ju typ att vi ska vara vakna i 24 timmar dessutom. Jag vet inte hur det kommer att gå för att jag suger på att vara vaken så länge. Så jag går och lägger mig klockan 10, är skittrött, somnar, går upp tidigt. Så jag är inte riktigt en sån person som...
gillar att dygna. Jag suger på det för att jag somnar så himla lätt. Så det kommer bli en väldigt stor utmaning, men det kommer bli jättekul. För att alla ni kan ju som sagt följa livestreamen om ni vill, så länge ni vill. Det är ju dock på en torsdag och de flesta går ju i skolan på fredagen, så jag kan tänka mig att det inte är så många som sitter uppe på natten. Men ni får ju jättegärna vara med och liksom, ja men hänga med oss så länge som ni orkar, så länge som ni kan och får. Så det är det vi var på möte idag, och vi tog lite pressbilder inför det. Vi filmade några klipp där som ni såg. Så det är det vi ska göra. Jag tycker det är jättekul att hänga med de personerna som vi var på möte med idag, så det kommer bli askul. Jag hade tänkt att vi ska svara på en dagens fråga innan jag avslutar den här vloggen. Dagens fråga: om du skulle skaffa hund, skulle den vara vegan då? Love you. Jag vet, alltså jag har fortfarande inte bestämt mig. Jag har läst så mycket om det där. Det är många som ger sina hundar vegansk kost, för att jag har läst väldigt mycket om att hundar kan överleva på vegansk kost. Jag har läst att det är väldigt, väldigt bra för dem, alltså det är bättre än att äta kött. Jag har faktiskt inte hört något negativt om det, om jag ska vara helt ärlig, utan det är de som inte har läst på om vegansk kost för hundar som kommer med sina anklagelser, eller vad man ska säga. Men jag vet fortfarande inte vad jag skulle göra, eller vad jag kommer göra när jag skaffar hund, utan det får vi se då. Jag kommer i alla fall läsa på mycket mer om själva allt det där innan jag bestämmer mig för hur jag ska göra. För att som sagt, jag vill ju min hund det bästa. Och är det bästa för min hund att ha en vegansk kost, då absolut. Är det bästa för min hund att ha icke-vegansk kost, då kommer den få det. Så att det är ingenting jag vet än så länge, utan jag kommer göra det som är bäst för min hund. Och nu vet jag att nu kommer det komma massa kommentarer, för jag har pratat om det här förut, om det här med att hundar kan äta vegansk kost. Då blir det alltid så himla mycket hat. Men ni som säger att det absolut inte går, ni får gärna länka till lite sidor med information om det, för att jag har inte läst så jättemycket om det faktiskt. Alltså just det här att att det inte ska gå liksom. Jag har bara läst att det går, och att många som har hundar som lever på vegansk kost, de har mått sjukt bra och blivit av med sjukdomar och allt sånt där. Alltså det har bara varit positivt för deras hundar. Så ni som vill informera om annat, eller vad ska jag säga, ni får jättegärna länka till sidor som man kan läsa om sånt på, och gärna sidor som är pålitliga, inte typ Wikipedia eller någonting. Så kan man läsa lite mer om det. Som sagt, jag kommer göra det som är bäst. Jag vet inte om jag hörde i syne eller om det faktiskt lät som att det var någon som pratade. Det lät som att någon typ stod här inne och pratade med mig. Jag vet inte, jag kanske bara är för trött. Skulle du vilja att din dagens fråga kommer med i nästa vlogg, så får ni jättegärna skriva här nere i en kommentar, så kanske jag väljer just din fråga. Annars så önskar jag bara lycka till, tänkte jag säga. Till vadå? Jag vet inte. Jag hoppas i alla fall att vi ses imorgon igen. Och så får ni ha det så bra. Så länge. Bye bye! Berggren. Svårt att uttala.